God morgon. Nu så är klockan 6:05 och vi ska åka till Ullared. Emilia kommer vilken sekund som helst för att hämta mig för att vi ska åka. Och från oss tar det cirka lite mindre än 3 timmar. Jag är i alla fall jättetaggad för att ja, det var ett år som var på Ullared. Vi brukar vara typ en gång om året. Och ja, nu är det dags igen. Men ni får helt enkelt följa med under dagen, så får ni helt enkelt se vad som händer. Just nu tankar vi. Vi håller på att försöka hitta parkering och vi vill ha det så här nära. Och ja, vi kan ju säga och hälsa folket att det kommer inte bli få. Ja, nu ska vi hitta en parkering så hörs vi in i varuhuset. Ska jag ta 2 sådana också och sen sorterar man. Ja, men gör det. Just nu kollar vi på handdukar till Emilia. Vi gick direkt bort till inredningen för att det var jättemycket folk direkt när man kom in, så vi tar det sen. Så nu ska vi bara gå och kolla, jag ska kolla på en lampa. Det är så jäkla mycket folk, men vi har i alla fall hittat lite grann och vi har bara gått i, vad har vi gått? 1-2 avdelningar. Ja. Okej, så hörni, nu ska vi käka lunch. Ska vi gå? Vi ska gå upp till restaurangen och käka. Okej, så vi tog spätta. Och jag tog isdiv. Okej, hörni, vi står och ska betala. Men vi är klara. Och klockan är 2:15 och vi ska rulla hemåt och det tar även hem cirka 3 timmar. Det är så varmt, det är kvar nu. Det är inte jättefint, lite halvsoligt typ. Nu ska vi rulla hemåt, men jag tänker att jag fortsätter den här vloggen även hemma. Hej hörni, jag är jättetaggad på den här vloggen och det beror på att detta är min midsommarvlogg och förberedelserna till midsommar. Idag är det dagen innan midsommar. Det heter väl inget speciellt, det är bara dagen efter som heter midsommardagen, eller hur? Nu är klockan i alla fall strax över 4 och jag ska alldeles strax iväg och träffa Milla och vi ska ta en glass tror jag. Och därefter ska hon lämna av mig på gymmet så ska jag träna. Vid 9 ikväll så kommer Saga hit för hon ska sova här. Hon ska hjälpa mig med alla förberedelser imorgon. För imorgon så ska jag ha midsommarfest hemma hos mig. Så ja, min tanke är att ni helt enkelt ska få följa med på de här förberedelserna inför imorgon. Och även imorgon. Kväll ska vi inte göra så jättemycket förutom att planera allt. Och så vidare. Och imorgon så ska vi handla det sista, göra midsommar kan säga. Ja. Och fixa allt inför festen helt enkelt. Och jag är jättetaggad för detta. Men jag tänkte att jag börjar idag eftersom jag ska börja planera. Och jag tänkte att jag kunde vlogga idag helt enkelt. Men min tanke är att jag ska filma passet. Jag slängde precis upp håret i en tofs för det är så jäkla varmt ute. Alltså, det känns verkligen som att det ska börja åska. Men det skulle inte göra det så att jag hoppas inte för det. Jag tycker faktiskt att det är lite småläskigt. Och jag hoppas verkligen att vädret håller i sig även imorgon. Det ser ut som att det ska göra det. Och även hela helgen. Och blir jättefint väder. Ja, som sagt, det är midsommar. Jag har i alla fall fått sommarlov nu. Haft sommarlov i en vecka idag. Jag har faktiskt inte börjat jobba än. Utan jag börjar jobba vecka 27. Så jag är en vecka till helt ledig. Och sen jobbar jag resten av sommaren. Okej hörni, klockan är 20:05 och jag ska in och träna. Men jag kommer få lägga på musik här för hans blir copyright. I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down. All around this empty town. We're searching for the lost and found. But you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything.
tossed by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me. Nej men hejsan. Jag ursäktar mitt ofräscha tillstånd och tänkte bara att jag skulle checka in och säga att klockan är 7:05 och jag kom hem för gymmet med kanske 40 minuter sedan och jag har precis käkat middag. Gymmet gick jättebra. Efter det, den sista övningen ni såg, så körde jag även en axelövning till, 2 tricepsövningar och 2 magövningar. Och sen avslutade jag med 20 minuters löpintervaller, vilket var hur länge sedan som helst. Det var väl det och passet gick bra. Nu tänkte jag stretcha lite. Och sen om en timme typ så kommer Saga och jag tror vi skulle ut och köra lite och göra något litet ärende ikväll. Sen ska vi planera allt inför imorgon och köpa resten imorgon tror jag. Och fixa allt imorgon. Nej men alltså hur skönt är det inte med kvällssol? Alltså jag lever för sommaren. Så jäkla skönt. Okej, så när jag var klar med stretchingen så kom pappa och vi skulle sätta upp vad heter detta? En segelduk som vi kan ha sitta under sen imorgon när det blir lite kallare. Jag vet inte varför vi har den egentligen, men det är ändå lite mysigt så. Men jag tänker att jag visar inte den nu för att det är lite kaos här. Utan jag visar den för er imorgon när allt är klart. Ja. Det blir nog jättebra, ska ni se. Nu ska jag gå in och duscha. Så där, mitt hår är precis nyduschat. Så att, ja, som sagt, jag har precis duschat. Fixat. Och nu så väntar jag bara på Saga. Klockan är typ 9:50. Och jag tror att hon kommer strax över 9:30 kanske. Och då så ska vi ut och köra en runda. Jag tänker att ni ska få hänga med. Och sen kommer jag avsluta vloggen för idag. Så där, nu har jag på Saga. Och vi har varit där. Ska vi köra runda eller någonting? Ja. Ja. Det kan vi se vad vi ska göra. Så hörs vi helt enkelt senare. Vi ska köpa någonting och sätta oss någonstans och planera inför imorgon. För att nu är det sista sekunden. Vi tänkte att vi skulle göra det på tisdag eller någonting. Okej, nu blåser det nog. Men vi är framme, vi ska sätta oss här ute. Och Saga tog en glass, jag tog en smoothie. Vi bor faktiskt i en väldigt fin hamnstad. Eller sjöstaden, vad det heter. Mysbrys. Titta. Hola. Okej, nu är jättekonstigt ljus. Men jag kommer att säga godnatt här. Och så syns vi imorgon, vi ska bli 7:15 för att väg och köpa kransar. Godnatt. God morgon. Klockan är 7:30. Inte 4:30, jag har verkligen väntat här. Och vi ska åka in till vårt torg och köpa midsommarkransar. Så ni får hänga med. Förlåt om det hörs som en fläkt, för det är min fläkt som är konstig. Nu så har vi köpt kransar. Vi visar dem sen. För de ligger där bak. Vi skulle faktiskt suttit och gjort det idag tänkte vi. Men sen känner vi att vi pallar inte. Alltså det kommer inte bli lika bra. Nu ska vi i alla fall köra till en mataffär. För att köpa lite olika grejer. Och sen ska vi hem till mig. Och käka frukost. Klockan är just nu 8:08. Och jag är redan klar. Vänster. Och vi är redan klara. Alltså vad fan ska vi göra idag, Lisa? Det är jättedrygt. Så planen är nu att vi ska fixa allting till festen och så nu innan lunch. Och sen så ska vi börja fixa oss själva och allting efter lunch. Va? Välj då. Nej men bara ta något. Ja. Ta det. Ta den gröna. Men vilket märke? Till Rössle, OLB eller D-chips här. Hej, så vi är klara. Det känns verkligen som vi har glömt. Tja. Hej. Så. Ja, det filmar. Ja, här är våra kransar. Nu ska vi käka frukost, vi hörs sen. Sådär. Mm.
Vatten och någon juice. Så här tycker jag, och sen vi hörde senast, jag tror jag filmade sist vid frukosten, så har jag och Saga varit och sprungit och duschat nu. Så nu ska vi ta tag i detta kaoset. Alltså du, det är mer kaos än vad det ser ut på kameran, och vi har redan börjat städa för det var obäddat och ja, ni ser. Här kan vi inte ha människor. Så att jag tänker att jag sätter er på snabbspolning så städar lite fort. Klockan är 10:11 och vi är klarställade typ. Jag ska ställa in lite nockos och sånt i kylen som har stått i mitt rum sen jag var på Ullared. Och vi ska typ göra lunch ganska snart för vi är hungriga. Som alltid när vi umgås, utan undantag för midsommar, så blir det taco. Alltså det är typ det bästa vi vet. Ja. Vi börjar klarna upp och vi ska käka. Så där hörni, klockan är nu 20:12 och vi har precis käkat klart. Ja, just nu vet vi inte riktigt vad vi gör. Skulle jag bara vilja säga. Jag ska städa lite till. Vad ska vi göra sen, Saga? Jag vet inte, kanske fixa oss lite. Det blir en jobb att börja fixa sig. Nej, nu ska vi plocka undan allt och städa undan efter logen. Varför behöver vi fixa oss allt sånt så tidigt? Därför vi var tvungna att åka till torget. Vi bara väntat på tiden nu. Nej men alltså egentligen tror jag vi har mer att göra än vad vi tror själva. Mm. Alltså vi typ bara tror att det inte kommer vara sånt och sen bara... Eller hur? Det är alltid så. Vi får hänga med under dagen helt enkelt. Men det är inte mer ärenden och sånt i alla fall. Nej. Det är skönt. Vi måste sätta upp kubb och sådana grejer. Ja. Men vi hörs sen. Nu ska vi plocka undan frukosten tänkte jag. Med lunchen och det är inte så kul att se. Så vi hörs efter det någon gång. Ja. Sådär hörni, nu har vi sminkat oss. Och äntligen börjar vädret att klarna upp. Och himlen börjar bli blå. Titta. Nu börjar vi bli taggade igen. Klockan är i alla fall 1 kanske. Och vi ska fixa hår och sånt nu. Det är väl det som är tanken. Jag har fortfarande morgonrock. Medan Saga har klätt på sig sin klänning. Men jag tänker att vi visar outfitsen sen när vi är helt klara. Ska vi fixa håren? Ja. Ska jag locka? Så hörs vi sen. Ja, jag tycker det. Så... håller på att ta bort nagellack för vi ska sätta oss ute och fylla på nagellack. Ja, vad gör vi mer? Vad har vi gjort? Plockat håret. Och smycken. Mm. Ja, vi har sminkat oss. Ja. Fast det hade jag gjort sist jag pratade. Mm. Klockan är typ 2 nu. Ja, vi hörs. Hejdå. Hejdå. Är klara. Nu ska vi ta av provskyddet. I remember myself, my name. Forgot about all you tried to change. Familiar was the sound of your voice as I continue to walk on by. It has been a year and now I'm living. Okej, så vi tänkte ta dagens outfit. Den här är från Gina, fast för typ snart för typ 2 år sedan nu. Så att jag tror inte den finns kvar och den knyter med oss här i ryggen. Och sen har jag satt egen, vad heter det? Ja, vad heter det? Jag vet inte vad det heter. Knappnål. Jo, nej, typ. Knappnål, en sån. Säkerhetsnål. Säkerhetsnål heter det. För att den är väldigt öppen annars. Och sen så skor från din skor. Okej, det var min outfit. Och jag har bara en klänning från Nelly. Mm. Det är väl den där jag har. Klockan är 4:20. Och vi ska börja laga mat om typ en halvtimme kanske. Och sen, då kommer också vår andra kompis. Gud vad länge jag ser ut än den jag klackar. Nej, men... nu ska vi tagga igång detta, sätta på lite musik. Så hörs vi under kvällen. Så jag la ut en bild, eller ja, 3 bilder igen liksom.
har vi precis såklart maten, men vi ska vänta på vår sista vän som ska komma och käka med oss. Det blir i alla fall potatis, lax och sås. Taggad. Taggad. Tyvärr så är min krans lite för stor så den åker ner. Så jag försöker sätta den lite snett så den sitter kvar. Så nu har vi precis ätit, men vi får helt enkelt se hur mycket som filmas ikväll och hur det blir. Men nu så kommer alla om kanske en timme. Så att vi hörs under kvällen. Tack för att ni följt med så här länge.